Atlas Copco, SKF, Volvo, ABB, Ericsson, SCA, Autoliv, Securitas, Boliden. Listan kan göras riktigt lång på de företag, de svenska business-to-business-bolagen som gör stora affärer. Det är faktiskt så att det nästan är omöjligt att bli framgångsrik inom business-to-business om man inte är riktigt vass på att göra större affärer. Trots det så finns det nästan ingen litteratur, det finns nästan ingen utbildning, det finns nästan ingen rådgivning kring hur man blir riktigt bra på det här. Och det är därför du ska komma och lyssna på min föreläsning. Där kommer du få en no-nonsense approach med praktiska råd där du direkt efter föreläsningen kan gå ut och bli ännu bättre på att göra större affärer smartare. Så kom och lyssna på våran föreläsning på The Sales Conference genom att anmäla dig i breakouten på ProSales hemsida. Så ses vi där. We'll be right back.